Här ligger Samuel och sover. Wake up. Hello. Sluta. Ah, god morgon allesammans och välkomna till en ny video. Idag är det dag två i Branäs och ja, oj jävlar, mitt hår, det är helt för jävligt. Rent ut sagt, jag tar av kepsen. Ser som en svamp. Skitsamma. Det är dag två i Branäs. Och jag är själv här i rummet nu, de andra är iväg och drar skidor nu, och skidor mina. Och jag är seg, för jag vill ta lite sovmorgon. Men, ja, vad händer idag tänker ni? Jo, idag så ska vi åka skidor, som vi gjorde igår självklart. Och jag kommer filma lite när Theodor och Jakob hoppar på en sån här Big Air kudde tror jag heter. Och så hoppar på vanliga hopp också. Och ni tänker säkert, varför hoppar inte du då Samuel? Alltså, ser du mitt hår eller? Det är för att jag är väldigt dålig på skidor och det är nog inte bra för att jag hoppar på hopp, för jag är väldigt dålig. Jag hittar min keps, jag vet inte vart den är. Någon har gömt min keps. Jag hittar inte min keps, men skitsamma. I alla fall, idag så ska vi dra gym också, på ett gym, Satsgym. Alltså det heter Sats, alltså gymmet, ni vet, gymmet Sats. Där ska vi dra gymma, lite senare ikväll. Så jag kommer filma där också, och för er som inte vet det så jag gillar att gymma väldigt mycket. Jag gör det typ 6 dagar i veckan annars. Så det är någonting jag i alla fall är bra på till jämfört mot skidor. Så det ska bli kul och jag ska ta med er på en liten gymvlogg-video. Hoppas ni är taggade på det. Det kommer lite senare in i videon. Men annars kommer jag bara visa lite GoPro-filmer från när vi åker skidor. Och andra grejer. Så hoppas jag att ni gillar det. Så glöm inte att tumma upp klippet. Så kör vi! Folk, nu är vi utomhus och jag är på väg till Theodor och Jakob. Och shit, ofixerat var det. Jag vet inte riktigt vart det är, men här i backarna. Sjukt nice. Jag vet, det är ofixerat som fan, men det får ni leva med. För nu använder jag en lite mer proffsigare systemkamera. Och shit, är min mobil. Som gör så att det blir väldigt ofixerat hela tiden. Så jag får typ hålla i den här hela tiden. Fokusera grejen. Så det är nice. Men så här ser det ut lite. Sjukt fint på kvällen. Jag ska vara ärlig, jag har faktiskt precis sovit. Och vaknat för en kvart sedan ungefär. Sovit i typ 2 timmar. För jag, alltså jag ramlade typ, jag ramlade inte så många gånger, men några gånger. För att jag ramlade så hårt och kraftigt. Så hårt, eller så här, i liksom hög hastighet. Så jag Jag har det värsta blåmärket på höften. Åh, jävlar! Gick det bra eller?
Så nu är vi på något random gym i vart ligger det? Ja, det heter Sports Life typ. Här vid Branäs, en bit härifrån. Och när vi kom in i gymmet så såg vi hur litet det var. Och det är typ så här 24-7 någonting, det är obemannat. Det är ingen här. Och vi är helt ensamma. Jakob kör utan tröja på en gång. Och jag ska också ta med tröjan och köra. Och man kan sätta igång egen musik där. Så Tera håller på att fixa min Spotify-lista eftersom den är bäst. Så ja, riktigt skönt att vara ensam på gymmet. Oj. Riktigt nice. Så ni kommer se lite en gymvideo nu. Det kommer bli skit nice. Det här är fan lägsta. Så nu kör vi. Och jag ska vara ärlig, jag spelar faktiskt in nu det här, ja, slutet av videon. Tredje dagen när jag är i Branäs, för jag handlade rekorder igår. För efter gymmet så kom vi hem och var hur trött som helst. Vi käkade som bara gick och la oss på en gång. Så jag handlade liksom spela in något sånt här, hejdå liksom, måste jag säga. Så jag drar ju dagen efter, och det här är sista dagen, vi ska hem imorgon. Och sista dagen så bestämde jag mig för att inte filma någonting, förutom det här då, till dag två. Men jag hoppas att ni har gillat mina två videos här i Branäs. Två blir det, inte tre eller fyra vad de nu var. I så fall kan ni gärna kommentera det. Inte i beskrivningen som jag höll på att säga. I kommentarsfältet så vet jag, ska jag filma liksom fler grejer när jag är på såhär events och blogga mer och sånt liksom. Och när vi ser fler bloggar. Ja, jag har precis kommit in i stugan och åkt skidor. Så därför jag har min underställtröja. Och jag är jättelökig. Nu ska jag ta en dusch, vila, redigera den här videon. Och sen så ska jag ut och åka lite kvällsåk. Sen så ska jag packa, sen ska jag hem imorgon. Så ja, ni får fortsätta idag och kväll. Syns i nästa video. Peace!